L244 Mateet op L155 står där. För Mateet B och Mateet B Civox. Okej. Vad är det? Skriv med ord. Så jag skriver det här. 0,009. Som vi har sagt förut, om vi har tre decimaler, det handlar om tusendelar. Så den här är 9 tusendelar. Det kan väl 9 tusendelar. Jag vet inte om det är ett ord. Nej, de har skrivit bara 9 tusendelar. Men jag har 9 tusendelar. B. Och det är också 3 decimaler. 0,072, så har vi 72. 72. Tusendelar. Så, eller bara 72 tusendelar. Det är 3 decimaler bägge två. Så det handlar om tusendelar.